Det är ju en fantastisk förmån att få stå här och se det jag tror är Sveriges viktigaste församling. Om jag hade blivit bjuden att tala för riksdagen så tror jag inte den församlingen är så viktig som den här församlingen. Jag tror att ni formar framtiden. Inte bara för församlingen och familjen, men för Sverige. Så bra att du har kommit hit. Gud välsigna dig. Jag har visst länge att jag skulle skriva den här boken. Jag har varit ungdomspastor i Philadelphia-kyrkan i Oslo i 10 år, från jag var 19 till jag var 29. Sen så etablerade vi en stor ungdomsfestival som jag fick vara med och leda och vara förkunnare på i 30 år. Och sen så har jag varit föreståndare i en etablerad pingstkyrka sör i Norge som heter Kristiansand. Och sen tillbaka i Philadelphia-kyrkan i Oslo sen 95 som föreståndare. Så jag har alltså arbetat hela mitt vuxna liv som pastor, förkunnare i en etablerad kyrka. Och man har känt smärtan och glädjen av att vara tillsammans på tvärs av alla generationer. Och jag har tänkt genom många år, jag måste skriva en bok. För jag har så mycket dålig erfarenhet att jag hoppas att någon kan ha glädje av det. Så jag fick samla allt det här i en bok. Och den är gett ut på norsk, men den är mycket bättre på svensk. Så när Susanne Olofsson skrev till mig och sa att tack för boken, skulle inte den vara gett ut på svensk? Så sa jag ja, tack. Och sen så tog Libris den och sen så fick jag ett ny mejl från konferensledningen och sa alla på, som är deltagare ska få den boken. Och jag säger tack för vilken förmån och vilket förtroende ni visar mig. Tusen tack. Jag tror det är en viktig bok och jag har tagit in en av kapitlerna som heter kraft till att föda. Det är ett kapitel i boken och när jag har bett för den här kvällen så är det det kapitlet och det budskapet som Gud på ett särskilt sätt har lagt på mitt hjärta. Förstår ni vad jag säger? Ja, tack ska ni. Om ni förstår Northug så förstår ni mig. Det är jättebra. Så tänker du, ska en man tala om kraft till att föda? Jag ska berätta att jag har en viss erfarenhet. Jag är inte gravid nu, det ser bara sån ut. Det är mig och min fästmön till vänster. Man får säga så. Hon var 14, jag var 15. Ja, wow. Jag visste inte vad jag skulle bli. Hon visste inte vad hon ville bli. Vi visste båda att vi ville leva för Jesus. Och när vi hade avklarat det så sa vi, då hör vi ihop. Vi vill leva för Jesus. Så vi gifte oss när hon var 19. Ja, det är fortfarande, vi gjorde sånt för prästens skull. Att vi satt en hatt på den ena så att prästen inte skulle behöva lura. Kan en av er kyssa bruden? Så att han skulle se skillnad på brud och brudgum så gjorde vi så att hon bär en hatt och vi säger ja till varann inför Guds och prästens ansikte. När vi hade varit gift i 2 år kommer en gammal tant i våran församling till min mor och uttrycker sin stora smärta och nöd. Att Turid och Egil inte kunde få barn. Det visste inte vi om. Men gamla tanter i församlingen, de vet allt. Så hon sa till min mor med sin stora smärta och nöd att jag ber för Turid och Egil varje dag att de måste få barn. Och min mor fortalte mig det med lite glimt i ögat och lite irritation över den här tantens pågående omsorg som följde oss med sina bönner in i sovrummet varje dag. Så när vi hade fått våra 5 första barn,
När vi hade fått våra 5 första barn på under 8 år så började jag be. Och jag tänkte att någon gång så får man mer än man ber om. Och Gud hämtade vår syster hem. Så det blev med de 5. Ja. Och det var efter den 5:e att jag var på kliniken och det blev tagit en bild. Och jag tänker inte speciellt på barnet och heller inte speciellt på farsan där, men på den tavlan bakom. Att jag tänkte att jag inte har sett den förr. Men det blev alltså 5 barn. Och igår fick jag bild på vårt 10:e barnbarn. Ja, ni ser inte alla detaljer, men det är en pojke. Det är en pojke. Om ni undrar så är det en pojke. Och jag såg det igår, en glädjesmällning från en av våra söner som sa: de får en lillebror, de får en lillebror. Och vi väntar den i juni eller i juli. Jag har inte varit involverad väldigt mycket, men jag är väldigt tacksam för det. Jag har alltså en viss erfarenhet med att föda, nej, kanske mest att följa någon som ska föda på närt håll. Sett glädjen, men också sett smärtan, sett förväntan, men också sett fruktan. Var med på hela processen. Och när våran 3:e barn, pojke, skulle födas så meldde han sin ankomst allt för tidigt. 4 veckor innan termin. Och när min fru kom på kliniken så gjorde de allt för att stansa födseln. Men de klarade det inte. Hon hade verkar i ett dygn och mer än ett dygn. Hon kunde inte låta bli att verka och de försökte att stanna den här födseln. Men så kom den ny barnmorska på jobb och hon såg vad som hände. Och gick direkt till överläkaren och sa: nu lar ni den kvinnan få föda, annars kan barnet och kvinnan dö samtidigt. Och det finns några barnmorskor som förstår sig på livet, på terminer, på processer. Att födsel är något mellan liv och död. Och att det handlar om att få kraft att föda. Och Jerusalem var kringsatt av fiender. Det såg svårt ut för Israels folk. Då säger Gud genom Hiskia: detta är en dag av plåga, tuktan och skam. Fostren är fullgångna, men kraften att föda saknas. Har du känt den känslan? Att du gör så gott du kan, men det verkar som om det inte är gott nog. Att du har massa idéer, men saknar kraften att verkliggöra drömmarna och idéerna. Att det inte mangel på metoder och metodik och idéer och kreativitet. Men du skulle gärna ha kraften att se det verkliggjort, det som du bär på. Kraft att föda är det jag har fått på hjärta till ikväll. I en tid av feminism och vad säger ni om likestilling, jämställdhet. Ni förstår vad det är, ni vet vad, ni har hört om det. Ja. Någonting av bilder dyker upp, ja, fint.
I min läsbok när jag var liten pojke på skolan så läste vi: mor föder barn, far läser tidningen. Jag förstår ju att en sån här rubrik kan förstås dithän att kvinnan bara är född för att föda. Men hon är född med en längtan att föda. De allra flesta kvinnor, de är inte så upptagna av männen. Men de vill gärna ha barn. Och så vet de att de måste finna en man för att få barn. Men den... Ursäkta mig. Den längtan att föda verkar så stark att man nästan kan göra vad som helst för att få en chans, mens det är möjligt att föda barn. Jag vet att jag talar till en mogen församling som inte nu tänker bara biologisk kvinna och mor. Men som Sankt Cyprian är väl som säger, han som levde på 200-talet efter Kristus, som säger att ingen har Gud som far som inte har kyrkan som mor. Så ligger det nog i kvinnan, men också i kyrkan, detta kallet att föda, denna längtan att föda barn, att bära liv, nytt liv hela tiden. Därför så vet man också någonting om smärtan över att vara ofruktbar eller ofrivillig barnlös. Och jag vet att när jag brukar en sån här bild som ikväll, och jag vet att jag träffar dig som i många år har längtat att få barn, och du har en man, men barn har du inte. Så jag har lyst att säga till dig, jag har inte många gåvor, men en av de gåvorna jag har, det är att be för folk att de ska bli gravida. Och det enda jag gör är att be. Jag får säga det. Och när jag har bett för folk så har Gud på ett märkligt sätt besvarat böner. Och folk har kommit året efter med bebis och säger, det var här, det var att se på den här, det var den du bad om, den var här, den var den här vi fick. Och jag tänker att den smärtan som du bär, den tränger vi och behöver vi att lära oss av. Hoppet, längtan, bönen, allt du gör för att se det uppfyllt, det du drömmer om. För det finns ju den här smärtan i en ofruktbar kyrka som inte föder barn. Och ni vet att ni kommer från kyrkor som har barnarbete. Därför är du här. Därför kommer du från en kyrka som har någon typ av barnarbete och tenåringsarbete. Därför kommer du på konferens. Men tänk på alla de kyrkor i Sverige, alla de församlingar som inte hade någon att sända. Och det var ju ingen grund att sända någon, för vi har ju inte barn eller tonåringar i våran församling. Och jag vill att du ska känna både på glädjen och förväntan, men också på smärtan att känna vi är ofruktbara. Vi får inte riktigt vara med om att bära fram nytt liv i nya generationer för Jesus. Det finns en profetia i Jesaja som jag tycker att vi ska läsa. Nej, vi proklamerar tillsammans. Ni läser bättre svenska än jag gör. Kom igen nu. Jubla du ofruktsamma som aldrig har fått barn. Brist ut i jubelrop, du som aldrig har fött. Den övergivna ska få fler barn än en gifte kvinna. Ta det till dig som ett löfte till dig personligt, gärna biologiskt. Men ta det också till dig personligt, andligt. Att du som känner att jag står i tjänst, men jag bär inte frukt på det sättet som jag längtar att se. Att bära fram ett nytt liv i nya generation. Ta det som ett löfte om att Guds ande ska komma över dig och ge dig den här kraften att föda. Och jag säger halle. Jag trodde en stund att det var en tillfällighet att så många av de kvinnor vi läser om i Bibeln i utgångsläge var ofruktbara
och barnlösa, alltså barnlösa kvinnor som var ofruktbara. Jag trodde inledningsvis att det var tillfälligt. Men jag tänkte, det kan inte vara tillfälligt att det är så många i den här boken av kvinnorna som är våra mödrar som inte i utgångsläge kunde få barn. Men nu är det ju så att kanske Gud ville att för varje led, för varje generation skulle han börja med vår avmakt för att visa sin allmakt. För att det inte vi kan göra av oss själva, det kan han göra genom den helige ande. Som han säger att de är inte födda av blod eller av köttets vilja eller av någon mans vilja utan av Gud. Och det får man ju tänka på när man är barnarbetare också. Att vi kan bygga kyrkor, vi kan bygga kyrkrum, vi kan göra i stan och vi kan göra allt möjligt klart. Och vi kan lägga allt möjligt till rätta för att liv ska kunna födas. Men det är bara den heliga ande som kan föda liv i varje människa och i varje ny generation. Det kan inte vi göra. Det är ett verk av den heliga ande. För det som är född av kött är kött. Och det som är född av anden, det är ande. Och det vi ser av de här barnlösa kvinnorna, det är ju att Sara för exempel, hon kunde inte få barn. Nu var ju Sara blivit 90 år och det är ju ganska gammalt. Och Abraham var väl impotent och det känns lite omöjligt att få barn. Men ingenting är omöjligt för Gud. Och jag tycker det är så fantastiskt att du ska aldrig vara säker på att en gammal kyrka som inte har haft barnarbete eller tonåringsarbete på många år, att de liksom ska dö bara. Det är inte säkert det. För Gud kan överraska Sara och Abraham med nytt liv. För det är inte så att hon kan bli fruktbar, men Gud kan göra henne fruktbar i hög alder. Och sen så har man Rebecka till Isak. Hon kan ju heller inte få barn. Hon är ofruktbar. Och av denna ofruktbara kvinnan så kommer Jakob som blir Israel. Och av Jakob, han gifter sig och får sin Rakel. Men Rakel kan ju inte få barn. Så tänker man, det finns ett mönster här. För vi tror ju på Abrahams och Isaks och Jakobs Gud i tre generationer. Men det finns alltså ingenting som är mänskligt överförbart från den ena generationen till den nästa. Utan att varje generation måste ha ett ingripen av Gud själva. Vår Gud med sin ande skapar det livet som de inte själv kan skapa. Gud gör så att Rakel kan föra både Josef och Benjamin. Det betyder att av de här barnlösa kvinnorna kommer det inte bara enskilda barn, men det kommer en hel ett. När våra fem vuxna barn flyttade ut när de var plus minus 20 år, så tänkte jag, nu är det bort med barnstolar. Nu är det bort med alla barnsänger. Nu är det bort med alla leker. Nu blir det plats för farsan. Men de har ju inte förflyttat ut för den kommer tillbaka med fler. Och det jag trodde var på väg ut, det är ju på väg in. Och nu är det flera barnrum i min och min frus, vi är 60 år. Och när du kommer till oss i vårat hus så tänker du, väntar hon barn? Här är det ju barnstol på köket, här är det barnsäng på sovrummet. Här är det leker överallt och vi har tre lekrum. Och jag tänker, vi har ju inte bara född fem barn. Vi har född fram en släkt. Det är en ett som har kommit. Ja, och det började med två. 14 och 15 som blev kär. Som gifte sig på 19 och 20. Och med en kvinna som tänkte, de kan nog inte få barn. Men om jag ber så kan det ju hända någonting. Och det hände någonting och jag tänker, tack Gud för att du kan skapa liv. Därför så ser vi
i Bibeln inte bara barnlösa kvinnor, men man möter de kraftfyllda kvinnorna. Jag vet ju inte om det är tillfälligt, men när jag såg du presenterade kommittén och ledarskapet för den här konferensen, så tyckte jag att det var en viss övervikt kvinnor. Och de männen såg också ut som... som män, med långt hår. Jag tycker ju att din frisyr är en personlig provokation. Jag kände direkt att jag fick be om förlåtelse för det. Men hur hade det sett ut? I familjer. I församlingar. I Guds rik. Om inte det var för kraftfulla och kraftfyllda kvinnor. Med kraft att föda, inte bara styra. För jag tror att kvinnor med sina böner har gjort mer i historien än det män har gjort i sina styrrum. Jag tror att det finns någonting i det svaga som berör Guds allmakt på ett helt speciellt sätt. Och en av dem som står fram i det gamla testamentet med sin smärta över att vara ofruktbar är Hanna. Hanna som betyder nåd. Och när man är svag, ofruktbar och kraftlös, då vet man att man behöver nåd. Det är den enda vägen man kan gå. Jag blev utmanad att komma tillbaka till Flerförsamlingen i Oslo i 1995. Och jag fick skriva årsrapporten. Och det var den dåligaste årsrapporten, dåligaste resultatet i hela kyrkans historia. Den blev etablerad av T.B. Barat 1916. Och nu hade jag gått igenom varje år sedan 1916 till 1995. Och så att nu är vi på botten i den här kyrkans historia. Vi hade kris i ungdomsarbetet. Vi var seriöst upptagna av att lägga ner vår bibelskola. Och vi var mellan 30 och 50 på kvällsmöten på söndagarna. Och man känner att man gör sitt bästa, men det bästa är inte gott nog. Och man har idéer, men det finns ingen kraft att genomföra dem. Då har man bara en väg. Och det är Guds nåd. När man liksom inser att om någonting ska hända från botten som kan sparka ifrån och få oss uppåt, så är det Guds nåd som Hanna gör. Där hon går från festen när de är i Siloa och blir så avundsjuk på sin medhustru, hon Peninna, som har barn, och hon går till templet och bär fram sin smärta så prästen tror att hon är berusad. Men så berättar hon sin historia om sin smärta över att hon är ofruktbar och barnlös. Och då säger prästen att du ska komma tillbaka om ett år och då ska du ha en goss. Hon kommer tillbaka när han är avvänd och så säger hon, det är denna gosse jag bad om. I en norsk bibelöversättelse från Bibelsällskapet så står det inte bara att jag bad om han för min skull, men hon säger det var för Herrens skull jag bad om honom. Lyssna nu. Det finns några som har ett större hjärta än att tänka på sina egna behov, sina egna längsler och drömmar. Att vara barn eller inte barn, biologisk. Det finns många av dem i Guds rike. Söndagsskolarbetare,
tenåringsarbetare som jobbar med andras barn och som har gett sitt liv för andras barn och som är fruktbara så det håller. Nu har vi alltså Hanna som inte bara bett om en pojke och ett barn för sin egen skull, men hon säger för Herrens skull var det jag bad om honom. Hon har sett längre. Hon har sett vad som händer i samhället. Hon har sett vad som händer i folket. Hon har sett vad som händer i templet. Hon har sett vad som händer med prästerna. Hon har sett vad som händer med sönerna till prästerna. Och hon ber inte bara om en pojke, men hon ber om en profet. Hon ber om en som kan ändra någonting på den utvecklingen som nu pågår i det samhälle han är. Hon ser att det behövs något mer än ett barn för oss för att rädda vår familj eller våran församling, men det behövs någonting från Gud som kan rädda landet. Och jag ser i den här historien att det finns i Israel ett paradigmskifte. Och detta paradigmskifte är alltså sluten på domartiden som var alltså en frafalls avfallsperiod så svår. Och det moraliska förfallet i, säger man avfallet? Avfallet i folket hade sin rot i det andliga avfallet i prästadömet. Och det här alltså gick neråt. Och Eli, seniorprästen, han såg ju vad som hände. Han påpekte vad som hände. Men han hade ju ingen kraft att stanna detta eller ändra detta. Hör vad jag säger nu. Man kan göra analyser. Man kan skriva ledarartiklar, man kan skriva böcker, man kan forska och komma med rapporter. Och det är bra att folk gör analyser och forskar fram goda rapporter. Men det ändrar ingenting på situationen om inte det finns någon som kan gå in i detta och börja en annan utveckling. Och det var det som hände, att prästen, seniorprästen, han hade inte kraft att ändra utvecklingen. Men nu händer det något i templet när Samuel blir född. Det är här alltså att han får kraft och Hanna får kraft. Inte bara att föda en son, men att föda fram en ny generation. Och det som nu händer i detta är ett generationsskifte. Vår vi ser den unge pojken i templet, och ni känner ju den här historien. Ni har fortalt om den, ni har präkt om den, ni vet allt om den. Jag vill bara igen säga att den här lilla pojken och den här lilla flickan som du ser i din klass eller i ditt barnarbete är så mycket mer än det du ser. Det finns något större i detta. Att man skulle ju tro att Gud var avhängig av biskoparna, av ledarna, av topparna. Men Gud har ju aldrig börjat ändring från toppen. Han har ju alltid börjat ändring från botten. Det kommer ner ifrån, från en liten pojke som inte bara hör på sin mor, men av sin mor har lärt att lyssna till Gud. Och det är vårt uppdrag. Att vi gör någonting som gör att unga pojkar och flickor kan lära sig att lyssna och höra Guds stämma som Samuel gör. Därför sa det Eli till Samuel, gå och lägg dig och om han vidare ropar på dig så säg. Ja, jag vet att svenskar är spontana, bara ni har gått förberedd. Jag förstår, ni ska få en chans till. Och då sa Eli till Samuel. Det blev inte riktigt bra. Man hör liksom att här är olika kyrkor tillsammans. Några är där på snabbt. Tala Herre. Det är bra. Det viktigaste är att Herren talar och att någon lyssnar. Och att seniorpastorn Eli förstår att Gud har inte låst sig själv att gå våran tjänsteväg. Han talar till vem han vill, när han vill, hur han vill.
och han börjar en ny utveckling med vem han vill. Halleluja för Jesus Kristus. Och det blev här början, inte bara för en ny tid för Hanna, för hennes familj, för hennes församling, men för landet. Nu vi går från domartiden över i konungetiden, som blir en bra tid och som blir början på en förnyelse, inte bara för Hanna själv, men för hela nationen. Och här ligger kallelsen. Det är att du och jag ser på oss själv och ber till Gud om att få bli inte bara ledare, men bli ledare som i djupet är fäder och mödrar. Min fru och jag var gift alltså i 2 år utan barn. Fantastisk. Vi gjorde precis som vi vill. Vi gjorde precis som vi vill. Vi åt när vi ville. Vi drog dit vi ville, när vi ville. Vi sov när vi ville. Vi älskade som ville. Alltså vi gjorde vad som helst, när som helst. För det var vi som satte agendan. Sen så kom den första. Och jag sa, nu gör vi det. Nej, det kan vi inte göra. Nu ska vi dit. Nej, det kan vi inte. Och sen så var det någon annan som hade satt agendan i våran familj. Någon som var viktigare än oss. Och jag såg ju eftervärt som barnen kom på en pastorslön, var det ju inte riktigt lyxigt heller. Och jag såg att hon rätt så ofta hade kläder som hon inte själv heller trivdes med, min fru. Och jag sa, nu måste du gå och köpa dig någonting. Så ser hon på mig och säger, ja, men och sen så följde vi någon till sjukhuset. Det var en operation, om man sitter och tänker. Och jag skulle ta den här operationen om det var möjligt, så du inte behövde. Vad har hänt? En egoistisk, självupptatt människa som är upptatt av sin egen frihet att göra vad jag vill, när jag vill, hur jag vill. Vill plötsligen ge det bästa jag har till någon annan. Och det värsta den andra har önskar jag att ta istället för han eller henne. Vad har hänt? Vi har blivit fäder och mödrar. Vi har fått någon in i vårt liv. Och du tänker inte nu bara biologiskt. Du tänker i hela perspektiv att den här bilden, den här metaforen, den stämmer ju. Att Gud vill fostra oss som mödrar och fäder, som inte bara leder, men som föder. Och som föder nya barn med nya generation, med den smärta det medför. Och sen så kommer ju det stora skiftet. Inte bara paradigmskiftet, men skiftet mellan gamla pakten och nya pakten. Nu snackar vi alltså om ett tidsskifte så stort i historien att man tänker, hur har du tänkt att göra detta, Gud? Så ser det nästan ut som om Gud söker efter, ja, finns det någon barnlösa här? Finns det ett prästpar som har bett i många år om en son? Ja, Zakaria, Elisabet. Ja, alla säger ju, de kan inte få barn. Det vet de själva nu. Men ingenting är omöjligt för Gud. Det finns det mitt i deras sorg och smärta över ofruktbarhet en Gud som börjar en helt ny tid. Men någonting som är svagt, avmäktigt. Och så skapar han livet tillsammans med Zakaria och Elisabet, så att hon blir med barn. Och de föder vägryddaren. Och vad är det som händer? Jo, det är att Gud hämtar ned profetian från Malaki, som har ligget sovande eller verkande i 400 år.
Så man tänker, Gud har nog glömt vad han har sagt och vilka löfter han har gett. Men Gud glömmer inte vad han har sagt och vilka löfter han har gett. Så när nu Elisabet blir gravid och löften av Johannes kommer, så säger han att han ska vända fädernas hjärta till barnen och barnens hjärta till fädrarna. Halleluja. Och som om det här inte är nog, så tänker Gud, hur ska Messias komma? Ja, nu är ju Maria fruktbar. Men den här demonstrationen av Guds kraft ska vara ända större. Nu ska man skapa barn utan man. Ja, hur ska det hända när jag inte har varit tillsammans med Josef? Den helige ande ska komma över dig. Och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska också barnet kallas helig och Guds son. Och så ser vi ett samspel så vackert mellan en gammal tant, Elisabet, som har upplevt Guds mirakel i sitt liv på sina gamla dagar. Så får den unge Maria veta att hennes gamla tant är gravid. Och hon vill förstå vad du bär på. Det finns en som vill igenkänna det du har sett och det du har hört och det du bär på. Och så får vi ett möte mellan två generationer kvinnor som på övernaturligt sätt bär på liv. Och så möts de här, inte bara ansikte till ansikte, men hjärta till hjärta och ande till ande. Och en ny tid föds i historien. Jag säger det rätt ut, halleluja. Ja. Bara håll igen, bara håll igen. Jajamän, bara håll igen. Och det ska ske, säger Joel. Att Gud ska utgjuta av sin ande över allt kött. Och era söner och döttrar, de ska profetera. Och gamla män som Egil Svartdal, som är 60 år. Han ska drömma, för han sover ofta middag. Hur fantastiskt. Sova svart alltså, du kan drömma. Och det som händer med gamla män, naturligt, det är att de får minnen. För nu är livet kortare framför än det som är bakom. Och det som finns framför är osäkert, men det som är bak, det är säkert. Så nu blir man mer och mer upptatt av minnen, historien. Det är naturligt. Men vet du vad som är övernaturligt? Det är när anden kommer över dig och du börjar drömma, inte bara för dig själv och din egen framtid, men för dina barns och din barnbarns och nya generationers framtid. Det är ett verk av den heliga ande och för gamla folk i gamla etablerade församlingar. När anden kommer över gamlingarna och åldringarna och de börjar drömma om en generation av söner och döttrar som ska profetera, en profetisk generation som kan förvandla inte bara familjen, inte bara församlingen, men även nationen. Halleluja. Halleluja. Jag tänkte samla ihop detta i en bön, en gemensam bön. Och om du känner att du kan ställa dig i den bönen, så tänker jag att det här är öppningsmöte för konferensen. Du är trött efter att ha rest. Tack för att ni är så till stede. Och så att ni är så vakna som ni är. Men jag vill att du inte bara får kvällen och inte bara för dig personligt. Men stå gärna på vägna av ditt arbete, din tjänst, din församling, ditt kyrksamfund. Ställ dig in i den här bönen och säg att du vill be om kraft till att föda. Att visdom till att fostra och kärlek till att frigöra nya generationer för Jesus. Ska vi resa på oss? Lovsångsteamet, kan ni komma? Du får ett minut läsa bönen.
Ställ dig inför Guds ansikte med ditt liv. Jag har lyst att säga att Gud har sett din trofasthet. Gud vet oss om din svaghet och makteslöshet. Det du själv upplever som ofruktbarhet i din tjänst. Du vet att du gör det bästa du kan. Men det verkar som om det bästa du kan inte är nog. Och vi ber om att den helige ande ska komma över dig. Och den högstes kraft ska överskygga dig. Nu genom kvällen, kyrkan efteråt, nadvardsfiringen och förbönen ikväll, dagarna nu som ligger framför. Bara säg Herre, här är jag. Jag ber om kraft. Jag ber om kraft på vägna av mig själv, på vägna av min församling. Kraft att föda. Kraft att föda. Kraft att fostra. Fostra. Kraft att frigöra nya generationer för Jesus. Kom helige ande, kom. Helige ande, gör detta rummet till ett födelsesrum. Ett rum där det föds liv, drömmar, längslar, kraft att föda. Kom helige ande, kom helige ande, kom helige ande.